Visar sig att mellan kvinnor och mäns lön så skiljer det 13%, vilket gör att ungefär, ja, cirka exakt från 1557 så jobbar kvinnor gratis då i liksom med ett likvärdigt arbete som en man har. Och skulle man då applicera det på mitt jobb, jag är ju liksom frilansande sådär, jag jobbar ju inte liksom alltid 8 timmar, utan det kan ju vara liksom ibland liksom 8 minuter. Och då är det sista minuten där då som...